Jag vet inte vad. Om man har ett leende på läpparna har man aldrig tråkigt. Om man har ett leende på läpparna har man aldrig tråkigt. Om man har ett leende på läpparna har man aldrig tråkigt. Om man har ett leende på läpparna har man aldrig tråkigt. Om man har ett leende på läpparna har man aldrig tråkigt.